välkommen tillbaka! Idag har jag varit på shopping. Jag kom egentligen ganska just hem, så jag är lite sådär småtrött. Men jag ville egentligen bara visa allt vad jag har köpt. Sån är jag. Jag tänkte att kanske någon av er är sådär smått intresserad att se vad jag har köpt, och så vi sätter helt enkelt igång. Och hur många påsar här. Men jag tänkte jag skulle börja med första stoppet vårt blev, jag var och shoppade med Anna, if you didn't know. Vårt första stopp blev på Biltema. Och jag sa till hon medan vi gick där liksom att det är så speciellt för att det är så många karrar där som kommer i skitiga arbetskläder, och då du kommer dit och ser väl ut så här, så lämnar alla till koll liksom att vad gör hon här. Men jag skulle egentligen in för att köpa saker till hunden, och det jag skulle ha så hade de, fast jag frågade. Så istället så blev det ett litet koppel som var svart med lite bling på till Aria, för hon är enda som i triver i söndag det här när man går ut och går med hon. Tack god för små hundar. Ska vi se, och sen fortsatt vi vägen in till Strömmen Storcenter. Och första stället som jag shoppar lite så där hej vill på, och ska vi prassla färdigt först. Woho! Just a sec. Om ni undrar varför jag är lite röd på näsan så är det för att jag är sjuk och orkar inte fix stilla för att jag började filma. Vad här stoppar vi först? Det var på Gina Tricot. Första jag köpt som jag redan har lagat i min väska så var en liten, vad heter det, spegel till att ha i väskan, för att jag tycker det är lite störande om man ska rätt till läppstift eller någonting annat och ta fram telefon och frontkameran liksom. Så jag köpte mig en spegel med ett litet F på. Så cute. Och för en gångs skull så har de F eller någonting som har med mitt namn att göra, så jag var sådär It's meant to be. Och han var ju väldigt enkel med svart och guld bara. Så bra att ha i väskan. Vad köpte jag här då? Jag köpte två stickor blusar. Oh! Den är första, så en som här som är ser ut så här. I blått och vinrött, som jag tyckte var riktigt fin. Jag är ganska sådär typisk som börjar köpa enfärgade saker, så nu tänkte jag, nu ska jag köpa lite randigt. For once. Så nästa blus är orandig. Och här var den här stickablusen som är ganska sådär tunt sticka. But I thought this was very cute. Va? Men jag tyckte den här var väldigt söt. Ska jag kanske se vad saker kostar här då. Den här var 199. Alltså jag är ganska säker på att den här blå och yes, den här var 199. Not too shabby for Felicia. Spegeln var ju något sån här billigt, ska vi se. Jag vet inte vad spegeln kostar, jag fattar inte något om hur den kvitto. Och så var jag och en runda på Big Book. Där köpte jag bara såna små saker. Jag har köpt såna kycklingfiléer som ingen vill se. Hårband. Och så köpte jag den här för jag behöver en liten plånbok till att ha i min lilla väska, för att min plånbok jag har från förut så är allt för stor. Och den här tyckte jag var bra för att här kan du ha dina lösa pengar och dina kort upp i här. Jag tror att jag kommer använda den här grejen här, men jag tyckte den här var en passlig storlek. Men han var, vad var han, 129 kronor, men jag bara, ja, YOLO, whatever. Han var perfekt. Och så var jag ett varv via Panduro. My favorite. Och där så köpte jag två blanka telefonskal. För jag kände att jag skulle vara lite kreativ. Och så super random. God jul klisterlappar. Vi är där nu Felicia, vi är där. Ja, och så köpte jag några pennor, helt så intressant. Och så på H&M så tog jag bara och köpte lite refills av torr shampoo. För det behöver man. Och så var jag till Lagerhaus. Jag tyckte att jag shoppade mycket, men när du har plockat fram allt så är det egentligen så mycket. Men ni får se, ja, anyway. På Lagerhaus så köpte jag den här lilla boken här. Som är receptbok, och den står mina bästa recept. På svenska. För att laga det här så svenskt där. Och in i här,
ska jag. Jag öppnar upp den. Very classy Felicia, very classy. Yes, så här ser boken ut. Det står mina bästa recept. Och då man öppnar den så ser man in i här så står det förrätter, huvudrätter, dessert, baka och övrigt. Och jag tyckte det var ganska smart. Jag har faktiskt just köpt mig en liten sån här, vad heter det, skrivbok till att ha recept i. Men den här tyckte jag var ännu smartare, så jag får skriva över alla mina recept än en gång. Jag var skjut, jag var skjut. Och så var den ganska smart, för att nu har jag lite sådär både bak- och matrecept i ett, om ni förstår. Så nu kan jag ha lite mer ordning på det. Och så köpte jag ett lille ljus, om det här ljuset som är uppe här. Oj, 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 vad jag bråkar. Thank you. Jag köpte ett litet ljus som kom i en sån här burk som heter Ocean Breeze. För att nu är vi i ljustider. Gästas Amalia, de ska packa in saker. Åh, det här är superintressant. Jag köpte en äggdelare. För att jag har fått lite sådär dilla på kokta ägg. Och jag behöver en äggdelare. Och den här var super onödvändig, men det var så cute. Ett rivjärn som är en sån minimal size. Men jag tänkte den här skulle vara bra om man ska ha typ vitlök eller parmesan eller någonting. Bara så det picko lite. Åh, så cute. Så cute. Men här så är det då man är på lager här, så man hittar ju allt man inte vet att man behöver. Här var här. Hoppas ni gillar videon. Det var en liten sån här mini-haul, så det hastat och lustat. Because I felt like doing one. Hoppas ni har en bra dag och så ses vi efteråt. Goodbye! Först av Brassel, brassel, brassel hit, brassel hit, brassel hit. Oh, mycket basar.